яг одоо энд бидний дунд яг одоо хөдөлж бид танд мөрөглийг өргөж яг одоо бидний дунд хөдөлж би танд мөргөл хүндэтгэлийг өргөж амталтаа баригч та харанхуй дах гэрэл миний бурхан энэ бол та бол замыг гаргагч зам заагч амталтаа биелүүлэгч та харанхуй дах гэрэл энэ бол бурхан та бол миний бурхан та бол ийм бурхан та энэ яг одоо энд байж зүрхний бүрэг хүндэж байгаа яг одоо зүрхнийг өрт хүрч би танд мөргөл хүндэтгэлийг өргөж та яг одоо зүрхний үрийг эдгэж байна танд би амтрыг магтаад мөргөлийг өргөж та бидний зүрх сэтгэлд яг одоо хөндөж хүрч байгаад яг одоо хүрч хөндөж яг одоо энд байгаа та бол шин замыг тавигч та бол харанхуй дах гэрэл энэ бол та бас амталтаа биелүүлэгч тийм ээ та гайхамшигыг үйлдэгч тийм ээ энэ бол бурхан та бурхан бол та бол ийм бурхан та бол амталтаа биелүүлэгч та шин замыг тавигч та зам заагч та амталтаа биелүүлэгч энэ та тийм ээ хэдийгээр бид харахгүй ч гэсэн манай та гайхамшиг үйлдэлээр байдаг та хэзээ зогсохгүй таны ажиллаж байгааг бид харахгүй заримдаа бид харж чаддаггүй ч гэсэн та хэзээ зогсохгүй та үргэлж ажилласаар байдаг та хэзээ зогсохгүй бурхан хэдийгээр би ямар ч мэдрэмж төрөхгүй байгаа ч гэсэн би мэдэрч чаддаггүй байсан ч гэсэн та хэзээ зогсохгүй бурхан та хэзээ зогсохгүй та үргэлжлүүлэн ажилласаар байдаг бурхан тийм ээ тэгээ би мэдрэхгүй байсан би гарахгүй байсан та хэзээ зогсохгүй та ажилласаар байдаг бурхан та бол амталтаа биелүүлэгч та бол харанхуй дах
Бурхны ганц гэрж бол та энэ бол миний бурхан та бол замыг засаж замыг тавих хамтдаа бийдүүлэх гайхамшигыг гүйцэтгэж хамтдаа бийдүүлэх харанхуйдах хэрэг энэ бол миний бурхан та бол ийм бурхан та гайхамшигыг гүйцэтгэж Amen. Halleluja. За тэгээ бүгдөө төрөлөөр хідэр залбирцгаана. Тэгээ яг одоо шивэдэр залбирдаг шивэдтэй хүмүүс бол шивэдэр залбираарай. Яг одоо надтай хамт эсэмнээ яг одоо бид таны нэрийг өндөрдөг. Есүс Христийн нэрийг таны нэрийг яг одоо шивэдэд бид өргөж. Тэгээд яг одоо таны хүч шивэдэд шивэдэд та бидний хаан та бидний бурхан шивэд орны мал бурхан шивэд орны мал хаан та байгаа бид таны нэрийг өндөрдөг. Та уус орныг мантад цэвэрлэж өгөөч. Хариуцгаж Och Herre, jag ber att ditt rike ska komma i vårt land. Jag ber att din vilja ska ske i våra liv. Som det sker i himlen. Låt det ske här i Sverige. Herre, vi lyfter upp regeringen. Och Herre, vi ber att du ska avslöja det som är korrupt. Men vi ber att du vill välsigna regeringen. Vi vill välsigna dem. Vi vill be att du ska göra så att de fattar rätt beslut. Det som är bra för landet. Det som är rätt. Det som är sant. Det som är riktigt, Herre. Herre, vi ber att sanning ska få råda i Sverige. Sanning och rättfärdighet ska få råda i Sverige. Och Herre, jag vill också be för vår församling här, som samlas på webben. Jag välsignar var och en, Jesus. Jag ber att var och en, Herre, ska uppleva din närvaro just nu när vi ber. Låt din heliga ande beröra varje person som lyssnar. Och vi ber att vi ska få också, när vi hör ordet, att vi ska få höra det med öppna öron, öppet hjärta, öppna ögon. Låt ditt ord få framgång i våra liv idag. Баярлалаа минь танд үнэхээр талархаа. Тэгээ яг энэ цагийг үнэхээр та өрөөж өгсөнд баярлалаа. Тэгээд энэ шивэд орныг, энэ New Life чуулганыг, энэ шивэдэд орнд амьдарч байгаа олон үндэстнүүдийг та үнэхээр өрөөж өгөөрэй эзэн минь. Бид үнэхээр танд итгэж таны өмнө үнэхээр залбирanгуйж та гуйсан хүмүүст өгнө гэж хэлсэн эзэн минь. Үнэхээр таны үгийн дагуу бид үнэхээр энэ газар дэлхий дээр болж байгаа энэ хүнд хэцүү өвчин зовлонгуудыг та үнэхээр эдгэж өгөөрэй гэж залбирanгуйж байна. Бид үнэхээр яг одоо энэ дэлгэцэн дээр хамт байгаа бүх хүмүүсийг өрөөн залбирч байна. Яг одоо тэр хүмүүс дээр Есүс Христийн нэрээр үнэхээр бүх хангалт, бүх эдгэрэл, бүх сайн сайхан зүйл байх болтугай гэж яг одоо би Есүс Христийн нэрээр залбирлаа. Āmen. Paldies Tev, dārgais debes Tēvs. Paldies Tev, Dievs, par šo skaisto dienu, ko Tu esi dāvājis savā žēlstībā, Dievs. Katram vienam, Dievs. Mēs paceļam savas rokas uz debesīm, lai piednes Tev godu, slavu un pateicību, Dievs. Es lūdzu, Dievs, ka Tu pieskaries katram vienam, kam ir vajadzīga dziedināšana, Dievs, un lai Jēzus vārdā ceļās un staigā, Dievs. Es lūdzu, Dievs, ka katram vienam, kam ir vajadzīga brīvība, Dievs, ka šajā brīdī tiek atbrīvota, Dievs. Lai visas važas plīst un tiek sarautas, Dievs. Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Svētī katru vienu, Dievs, kas šajā brīdī klausās, Dievs. Svētī katru vienu, kas vēl neklausās, bet grib klausīties, Dievs, kas grib dzirdēt Tavu vārdu, Dievs, Tavu balsi, sajust Tavu sirdi, Kungs Jēzu, ļauj mums sajust šajā dienā Tavu sirdi, Dievs, Kungs Jēzu. Lai nāk Tavs svētais gars, Dievs.
Lai nonāk, Dievs, Tava valstība šajā brīdī, šeit, mūsu vidū, Dievs, kungs, Jēzu. Svētī un pasargā katru vienu, Dievs, kungs, Jēzu. Lai nāk Tava valstība, lai nāk Tava valstība, kungs, Jēzu. Viss gods un slava Tev, kungs, Jēzu. Jēzus vārdā, Dievs. Amen. Bara säga dig till du som sitter och lyssnar. Gud är Яг одоо та сонсож байгаа танд би хэлээ. Бурхан таны төлөө байгаа шүү. Jag säger dig igen. Дахиад Gud хэлээ. är för Бурхан таны төлөө байгаа шүү. God is for you. Эсрэг биш. Så vi kommer att fortsätta våra webbgudstjänster som vi gör. Үргэлжлүүлээд So we're going to цахим continue цуглаанаа our үргэлжлүүлцгээе. service online as we do. Och ni som är lite yngre, vi har fortfarande Kids Life på Тэгээд webben. залуучууд хүүхдүүд залуучууд тэгээд хүүхдийн цуглаа маань Kids Live хүүхдийн амьдрал залуучуудын цуглаа маань байгаа шүү. And the new episode is Цуглааны already дараа out, байж so you байгаа. can watch it anytime. Och sen har vi också lite små andra program som sänds på Facebook och på webben. Тэгээд We өшөө also бас have some other програм Facebook-ээр чинь Facebook сайтаа маань бас эзний үгээр урамшуулж ятгахын эзний үгийн цагууд бас байж байгаа. Precis. Och Och så sen, цуглааныхаа сайтаар du ороод som är Facebook med oss сайтаар på webben och inte New Life är med i någon livegrupp. мөн бас And цахимаар if бид you нар are single амьдрал online and бүлэг you're not бас part of хийж a байгаа. life group, Så har vi då livegrupp online. Тэгээд амьдрал бүлгүүд маань хэвэн явагдаж байгаа. Зөвхөнтэй учраас and you can join. тэгээд Precis, амьдрал då бүлэгт anmäler du dig хамрагдсан på, хүмүүс på online livegrupp@newlife.nu. So then you So can that- sign up, sending a цахим mail to онлайн live group group байгаа. at newlife.nu. newlife.nu. За тэгээд Du live kan group hitta all information om det på Facebook på vår New Facebook-sida. Life You Sig get all the New information гэдэг about нэртэй. this on our website. Тийш ороод Och om бас du är яг ny, монголчууд маань Монгол första live gången group du är байгаа med шүү дээ. oss, Амьдрал бүлгүүд And if you're байгаа. new and it's the first time you're joining us, och om du har frågor om församlingen Тэр på өөр något vis, хэлтэй Any амьдрал бүлэгт questions холбоотой about our байж болно. church? så får du gärna kontakta Тэгээд сонсож байгаа хүмүүс маань бас яг New Life чуулганыг сайн мэдэхгүй болоод сонсож байгаа тийм хүмүүс болоод info Precis. Och sen får vi också in böneämnen lite då och då. гэдэг Från alla тийм мэд som хайгаа lyssnar. тийшээ бас та We New also Life receive чуулганы different маань талаар prayer бас requests. мэдээж сонсож байна. Och då kan du får fortsätta skicka in böneämnen. Мөн танд хувийн хөгжсөн залбирлыг сэдв Och då залбируулах kommer сэдв ännu байгаа en бол та adress här, үргэлжлүүлэн бичээрэй. Тэгээд pray@newlife.nu. And the prayer залбирлын requests you сэдв can mail бичсэн. us Тэр нөхөр at pray тэгээд newlife.nu. New Life Ja. Sig New гэдэг Självklart kan du också mail ta kontakt med oss highway. fysiskt. Or you can contact us other ways. Precis. Om du känner någon av oss som är med i Тэгээд församlingen. мэдээж хэрэг If you know one of us in the church, you can just хувьчсан бас залбиртай сэдвийг таавал бид Vi нартай ska холбогдож ha болно шүү дээ. kollekt. Намайг Now тань we're going to take up an offering. мэддэг хүмүүс Så vi tar ju upp kollekt чуулганы varje манаас мэддэг söndag. хүмүүс бол хувьчилж And that's something холбогдож we do болно. every Sunday. Så, За, одоо бүгд och då өргөдлийн kan du цаг. swisha om du vill. Det finns ett swishnummer här på Тэгээ rutan. өргөдлийн маань цаг байж Switch байгаа. number you Тэгээд can банкны Eller så дансны kan du дугаар байна. använda bank. Номерын Or тань you can use Bank Gyro. Och jag vill Bankgiro verkligen bara, uppmana dig som är med i vår församling. Var med och тэгээ би та I нарыг really want to encourage you to be чуулганыхаа part та of this нарыг би church, to ятгах take чинь part in giving. Men урайлж gör det någonting mellan dig och тэгээд Gud. өргөлөө And remember, this is between you and God. сэтгэлийнхээ Precis. татах Så gör inte liksom бас тэр utifrån 11 att du өргөлөө känner өргөөрэй гэж tvång та нарыг eller så, ятгах. utan Тэгээд энэ någonting өргөлөө mellan dig och Gud. бурхан та хоёрын So this хоорондын is not асуудал anything to do because хүмүүст you're мэдэгдэх forced to it or албагүй anything хүмүүст like that. мэдэгдэх It's хэрэгтэй just биш between you and God. харин бурхан та хоёрын Så асуудал бурхан lovsångarna, de ska залбираад ta med sin sång och så тэгээд ger vi det vi ger vi тэгээд kollekt. чин сэтгэлийнхаа бас баяр хөөртэйгээр өргөлөө өргөцгөөе. During that, we'll also be giving. За тэгээд өргөлийн цагаар энд магтаалын дуу явна. Father of heavenly light, Lord of wisdom and love. All these things Биднэр өргөлөө өргөдөг монголчууд маань амьдрал бүлгийнхаа удирдагч нартайгаа холбогдорой. Тэнгэр дэх бурхан аваа. Миний амьдралд хэрэгтэй бүх зүйл бол та
Есүс би зөвхөн танд найдаж байна. Эзэн минь би таныг улам илүү таньж мэдхийг хүсэж байна. Миний амьдрал маань тэр чигээр таныг таньж мэдхийн төлөө байг. Есүс би танд итгэдэг. Би зөвхөн танд итгэж. Би бүхэл бүтэн амьдралаараа танд итгэж байна. Ярим сонсох штэ. Тэр өөр газар суухгүй яагаад энэ суугаад байгаа юм? Есүс би танд бүхий амьдралаараа танд найдаж байна. Бүх амьдралаараа би танд итгэж найдаж. Чуулган өглөөний мэнд. Så jag vill börja med att titta rakt in i kameran och välkomna alla er som Яг är одоо би hemma. камерыг хараад над руу бидэнд харж байгаа танд би тань руу тантай мэдчиж байна. Тэгээ та нарыг санаж шүү. So I want to go straight into the word this morning. Så ska vi gå rakt in i ordet den här Тэгээ яг morgonen. одоо Today we're камер starting a new руу series about the Holy камер руу Spirit. Och шууд då börjar vi den här nya хараад serien och тэгээд temaserien om би та helgande. нартай And мэдчиж today I байна. want to Бас talk хэлж байна. Тэгээд a little bit about who he шинэ is. совралт Och idag vill номдол jag tala хэлж. lite om vem han är. Who is the Holy Spirit? Vem За är тэгээд helig? энэ юу ихэр And, Сүнс гэж хэм бэ? Now we are going to read from John chapter 14, 15 and За 16. тэгээд Иохан Vi kommer 14, fortsätta läsa från 15, Johannes 14, 16 дугаар 15, бүлгээс Many theologians they believe that this conversation took place the last 12, some say 14 to 15 hours of Jesus' life. Och många teologer tror att det vi läser om här,
Det var Маш någonting som олон berättades om sista, маш kanske олон 14-15 timmarna маш av олон Jesu Библи liv. судлаач нар In хэлсэн chapter байж 14 байгаа is an upper энэ room, болохоор зэрэг Есүсийн having the Last одоо Supper with загмал his цовлогоос баригдахаас 12 disciples. цагийн өмнөх Och амьдралынхын i түүхийг kapitel өгүүлсэн 14 гэж så хэлсэн. läser vi om hur han är 14 med дугаар sina бүлэг дээр lärjungar och har den sista måltiden i den övre 10 salen. 14 On the дугаар verse, бүлэг on the дээр last chapter, 14 on the дугаар last бүлгийн verse of chapter 31 14, verse 31, it says, "Arise, let us go from here." Och i sista Босоо versen, i яцгаая гэж kapitel хэлсэн 14, байгаа. Тэр vers 31 дээдлийн så står det, зааланд kom, låt oss gå дээдлийн härifrån. So they start to move эцсийн towards сүүлийн the зогоо Mount of the бариад Olives. тэгээд Och så завсгаа börjar бүгдээр de gå явцгаая mot гэж хэлсэн. Olivberget. Тэгээд явхдаа Again, тэдгээрээс many нь theologians дүүн believe уулзсан that as he entered to the chapter 15 starts when he enters to the Garden of Olives. Библи маш олон Och Библи många teologer судлаачид tror бас att ийм när хүү han хэлдэг kommer in, 15 när дугаар kapitel 15 15 börjar, дугаар så är det бүлэг нь när de har болохоор kommit зэрэг fram till 10 Olivberget. 15, бүлэг нь 14, болохоор 15, and зэрэг 16 тэд are ууланд the last илэрсэн байгаа. things that Jesus Christ says to his disciples before he Байна гэж хэлсэн Så här байдаг. läser vi alltså de sista sakerna som Jesus Тэгэхээр säger innan han går Есүс till korset. загалсан And the маань main тэр thing that he цогцолтоос says өмнө is, хамгийн сүүлд Och det som han хэлсэн зүйлүүд fokuserar энэ på och байж säger хэлсэн här, det зүйл нь är энэ байж. I'm going away, Юу ч хэлсэн but хэрэг do not be troubled. тэгээд jag би kommer att gå bort, эндээс men явах болно. oroa er inte. Тэгэхдээ би Because I танарыг will үнд send someone else. болохгүй гэж хэлсэн. För jag ska Би sända någon annan. өөр нэг And илгээнэ he гэж хэлсэн. introduced them to the Holy Spirit. Så introducerar han Тэгээд dem тэр till тэд den танд helige болсон байж Ande. байгаа. Тэр So I want бол us to read from ариун John сүнсийг 14. танилцуулсан байж байгаа. Fredrik За read this on тэгээд the beginning Яохнаас of the бүгдээр service. уншицгаая. Så jag vill att vi återvänder till Johannes 14 där Fredrik läste i början av Яохан gudstjänsten. 14-аас. Chapter 14, verse 16, and says like this. And I will pray the Father, Яохан 14-16-аас 17. Och i kapitel 14, vers 16 så 16 står det, och jag ska be Fadern. эцгээс үеихад гэж хэлсэн. did you notice? За 14 He says that I 16 will 16 pray бүлгээс the явах шүү. Father. Тэгэхээр Lägg 14 märke дугаар till бүлэг дээрээс ordföljden. нь Han sa, jag ska би be эцгээс Fadern. үеихад гэж. Let me just go Зарим back and Библи say, ухад normally гэдэг here үг you гарч might ирсэн use байж the NIV translation, but today I'm using King Тэгээд James. King Så jag säger James att vad det gäller, James гэдэг англи хэл дээр engelska bibeln här så använder vi ofta англи NIV Библи här i New энд Life. болохоор зэрэг Men just idag så ska jag använda King James тэр version. өнөөдөр би So he says, I King will pray the Father. James-ийн Och där står alltså, jag ska be Fadern. I would хэрэглэж expect it would be Тэндээс written, I will хэлсэн. pray to the Father. Тэгээд Och jag тэрийг förväntar mig egentligen att det borde stå, jag ska be till Fadern. ханд Would make more sense. Det hade ju varit хэрэглэж rimligare. байж Just байгаа. for information that you Үгүй know, орчуулсан. this is not a normal Greek word for prayer. Men Бурханаас du энэ kan veta att det är inte det vanliga grekiska ordet för bön som används Тэгэхээр här. Монгол дээр бол This is a word that эцгээс simply үеихад means гэж. ask. Маш олон орчуулдаг Utan det här үеихад ordet гэж betyder хэлсэн helt байна. enkelt Харин fråga. King James In fact, болохоор most of зэрэг the King translations you will see James that it says, орчуулган дээр I will болохоор ask the би Father. Och du ser att бурхан många översättningar har till och med att det står, jag ska fråga Fadern. And бурханаас that makes more sense when you read. I will ask the Father and he will send you хэлбэрээр гэсэн үгээр another helper. олон орчуулга байдаг. Och det blir till och med logiskt här, det vill säga att jag ska fråga, så jag ska be Fadern om att han ska sända en hjälpare. So notice the word Тэгээд helper. бүгдөө Och så tittar vi på ordet hjälpare. тэгээ So харахад if us the Father will send another helper that will may abide with you гэсэн forever. The асуусан Spirit of бурханд truth, харилцан whom ярьсан the world гэсэн cannot санаагаар receive ойлгоорой. because it neither sees За him тэгээд or тэний knows гуйсан him, хэд but you know him, гуйсан for he заалан dwells with шиг you би and will be бүхэд in тэр you. та нарт тэр бурхан Och jag ska be Fadern att han ska ge er en annan Urtåstagtigogon. hjälpare som ska vara hos er för alltid, sanningens ande. тэр бол Världen kan inte үнний ta emot honom, för världen ser honom түүнийг inte och känner honom харахгүй inte. мэдхгүй Ni байсан känner бол honom, för han түүнийг förblir хүлээж hos авч er och чадахгүй. ska vara Тэр i та er. нартай хамт In the way байх that is бөгөөд written, you can та see that нарын this дотор relation байх is тул talking about a та person. нар Och vi ser att det handlar om en Mitt person eget att relatera За till. энийг харахад Because the Holy Spirit ариун is a person. För den helige ande är en person. энэ And if you don't see him as a person, Om du inte ser honom som en person, дээс you харах юм бол won't develop a яг personal тэ relationship. өчнөхөр då kommer du түүнтэй inte heller ариун söka eller utveckla en personlig relation till honom. We develop personal relationship with people, with тэгээ persons. харилцаа гэж För det är үгтэй bara med тогтоодог personer үстэй som эд vi явтай харилцаа utvecklar en тогтоохгүй personlig relation. And that is very тэ important to харилцаа understand. тогтоодог Och det är väldigt тэгээд viktigt. энийг ойлгох He is нь the маш third person of the ариун Trinity. Han är den tredje personen i treenigheten. In the verse 25 and 26 we тийм read, учраас ариун сүнстэй Och vi харилцаа läser тогтоодог. i vers 25 och За тэгээ 26. 25 These дугаар things бүлгээр I харъя. have spoken to you while being present with you. But the helper, Харин дээр second намайг time he talks about the helper, the Holy Spirit whom the Father will send in my name, би he will teach та you нартай all хамт things байхдаа and bring to үнийг your хэлнэ. remembrance Харин all туслагч things буюу that I миний said to you. нэрээр туслагч буюу Detta har jag миний sagt er нэрээр medan jag ännu är эцгийн kvar минь hos илгээх er. Men hjälparen, den helige ande som та Fadern нарт ska sända i бүгдийг mitt заах namn, бөгөөд han та ska нарт lära er allt хэлсэн och бүгдийг påminna минь er om allt сануулах jag har sagt. болно. Now look at chapter 15, verse 26. Och så tittar vi på kapitel 15, vers 26. За 15-ийн When the 26-ыг helper харъя comes, бүгдээрээ. third time now we see this word, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth who proceeds from the Father, he will
will testify of me.
Men när hjälparen kommer, nu ser vi hjälparen för 3:e gången här, kommer som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Now look to chapter 16, Och så går vi till kapitel 16, verse 7. vers 7. Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, again, the helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Men jag säger sanningen. Det är för ert bästa som jag går bort. Om jag inte går bort så kommer inte hjälparen till er. Men när jag går bort ska jag sända honom. Verse 12. Och så kommer vi till vers 12. I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. Jag har mycket mer att säga er, men ni kan inte bära det nu. Just think about what you just read. Tänk på vad du hörde där. Jesus says, Jesus säger alltså, I have many things to tell you, but you cannot bear yet now. jag har mycket mer att säga, men ni kan inte bära det nu. Verse 13 says, however, when the Spirit of truth has Herren come, onnis he'll guide you into sirte all truth, taner for he will not speak of unen his own og authority. ter Whatever he året hears, Herren he etter will sånn schema Men när han kommer, sanningens ande, då ska han leda er in i hela sanningen. med utnäkt. Now that Han ska inte tala av sig själv, utan bara tala det han hör. Och han ska förkunna för er det som kommer att ske. settled all arguments about if the Holy Spirit speaks. Dadige en Och där ser vi en gång för alla att den helige Ande talar. Because Jesus said he will speak För Jesus, han säger ju själv här, han kommer att förkunna för er. and he will tell you things to come. Han kommer att säga det som ska hända. So he's going to talk to us. Så han kommer att tala till oss. What helper that we, in this verse we saw 4 times Så nu har vi sett ordet hjälparen återkommer 4 gånger. comes from the Greek word parakletos. Och det ordet kommer från det grekiska ordet parakletos. Para means alongside, Para betyder bredvid. kletos means to come. Kletos betyder att komma. To come alongside. Så att komma bredvid, att gå med. In other words, Jesus said, Så Jesus säger så här, I will send someone who will come alongside you jag kommer att sända någon som kommer att komma bredvid dig. and he will help you. Han kommer hjälpa dig. This word can be translated helper, counselor, intercessor, advocate. Det här ordet kan översättas på olika sätt. Advokat, eller hjälpare, eller tröstare, eller stöttare. But on the Old King James it translates as a comforter. Men den gamla King James använder ordet comforter som är tröstare. And I thought about when I was a child, Och jag tänkte på det att när jag var liten my mom, we had these comforters that would cover our beds. så hade vi överkast som låg på sängen. Det engelska ordet för överkast var samma ord, tröstare, comforter. And I remember my mom put in the bed and it looks really nice. Jag kommer ihåg att mamma la det överkastet på sängen och såg jättefint ut. So that people would come home who could see it during the day. But in the evening when you go to bed, Så när folk kom hem till oss, ja, fint så ser det ut. Men på kvällen när vi skulle gå och lägga oss, så tog mamma bort det. because the comforter was only for looks, not to use. För överkastet, det var ju bara där. I wonder Och jag undrar ju, how many of us om det är så att många av oss, has the comforter only for looks. vi har tröstaren bara som någonting som ska se bra ut. Friends, the Holy Spirit is not only for looks, Men vänner, den heliga ande är inte bara något som ska se bra ut. it's to use. Han ska He använda wants oss. to empower us and enable us to live a life. Han vill ge oss kraften att leva ett liv med honom. So let me tell you something. I want to tell you 3 things that the Holy Spirit is. Så jag vill säga 3 saker som den heliga anden är. We don't have time for more than that. Och vi har inte tid för mer än det just nu. First, he is my helper. Han är min hjälpare. He helps me what to say Han hjälper mig med sometimes. vad jag ska säga ibland. And many of you have probably experienced that. Och många av er har säkert varit med om det. Have happened to you? Someone asks you to pray for them, Någon har kanske bett dig att be för dem. and you get a Bible verse while you're praying for that person, Och så får du en bibelvers i huvudet när du ber för dem. and you pray it out, Och så ber du ut det. and after the person goes, Men hur visste du det? I read this Bible verse before I came. Det här var ju exakt den bibelversen jag läste innan jag kom hit i morse. The Holy Spirit. Då är den helige ande.
Han hjälper oss. Han hjälper oss med vad But he also helps us in what not to say. men han hjälper också med vad vi inte ska säga. Did it happen to you? You talking to someone and you feel like, oh, Eddie goes, maybe I shouldn't say this. Har du någonsin pratat med någon och så känner du, jag kanske inte borde säga det här. You go ahead and you say anyway. Men så gör du i alla fall. And then after you said, you go, I shouldn't have said. Och sen efteråt säger du, nej det där borde jag inte ha sagt. That happened to you? Har det någonting med It happened to me on Friday. This Friday. senast i fredags? I spoke with someone and I just felt, no, I shouldn't say, but then I said. Jag var tillsammans med någon och så sa jag någonting jag kanske inte borde säga. Och så After that, I said, oh, no, I shouldn't have said it. efteråt kände jag att jag borde inte ha sagt det här. So he helps us in what to say, sometimes in what not to say. Så han hjälper oss med vad vi ska säga och ibland med vad vi inte ska säga. He's my helper. För han är min hjälpare. Some years ago, För några år sedan, normally when I get up or I wake up, I pray and I ask God to fill me with the whole. My prayer is God fill me with the Holy Spirit in order for me to be able to respond to any situation I may face this day. varje morgon så är det så att när jag vaknar så ber den helige Ande att han ska fylla mig och göra mig redo för vad jag än kommer möta den dagen. And that day was not different. I prayed. Och den här dagen för några år sedan så var det inte annorlunda. I went to my life, daily life. Jag började på samma sätt och så fortsatte dagen. I go into Tunnelbana and I came to T-centralen. Gick till tunnelbanan, jag kom till T-centralen And two guys came in, och så kom två killar in. speeding, Spottade. speeding, De spottade. cursing, De svor. kicking on the door and the seats. De sparkade på sätena och på dörren. And just like these, people left the line. He went away. Och bara sådär så började folk gå därifrån. And of course, I was doing the same. I was sitting there. I just thought, honestly, this was my thought. They will mess up with me. Och jag tänkte också, nej nu kommer det bli trubbel för mig. So I was getting up Så jag var redo att gå därifrån. and I just heard. I just sensed God's Spirit saying to me, Men så hörde jag och kände Herrens helige Ande säga till mig. Vad var det du bad den här morgonen? and I was like this, and I'm struggling and trying to inside of me talking with God. Och jag kämpade och försökte prata med Gud. And honestly, this is the words I said. Och faktiskt sa jag det här till Gud. God, Gud, I'm black. jag är svart. These kids, the guys, they will mess up with me. De här kidsen kommer verkligen bråka med mig. And I just said again, what did you pray this morning? Så hörde jag orden igen. Vad bad du den här morgonen? I said, okay. I sat down. Så jag sa okej, och så satte jag mig ner igen. And all Wagner was empty now, just with me there, with these two guys. Och nu var den här vagnen helt tom, det var bara dem och så var det jag. A lot of space, a lot of places to sit. Så det fanns massa ställen att sitta. They came straight to me. Och de kom rakt fram till mig. One sits on my right side. En sätter sig på höger sida av mig. The other sits right in front of me, looking at me like this. Den andra sätter sig mitt framför mig och tittar på mig sådär. And I was looking at him normal. Och jag försökte titta på honom helt normalt. But inside my heart. Men inom mig bultade hjärtat. And I was just praying in silence. I was just praying. Och bara tyst så bad jag. And then the guy look at me and says, where are you from? Och så tittar killen på mig och säger, du, var kommer du ifrån? I come from Portugal. Så jag kom från Portugal. And he stretched his hand. Så räcker han ut sin hand. Welcome to Sweden. Välkommen till Sverige. And he started to talk with me in a normal way. Så började han prata med mig helt normalt. I'm an ex-addict, drug addict. Jag har förut varit beroende av droger. I recognized right away that this guy has problems with drugs. Och jag kände igen tecknen. De här killarna har problem med droger. So he started talking to me and tell me about his life and all the problems that he had. Och så började han prata med mig och berätta om sitt liv och de problemen han hade. And I was able to tell him about my life, what God has done in me. Och jag kunde berätta om mitt liv och vad Gud gjort för mig. I was able to introduce him to Jesus Christ and he gave his life to God. Så jag kunde introducera honom till Jesus Kristus och han gav sitt liv till honom. Just because the Holy Spirit Och det var för att den helige Ande talat till mig. Så han talar till oss. So he is my helper. Så han är min hjälpare. The other thing is that he is my friend Och den andra saken är att han är min vän. and he's not weak. Och han är inte konstig. He's not weak. Han är faktiskt inte konstig. How do I know that? Hur vet jag det? Because he's my friend. I know that. För han är min kompis, min vän. Jag Now, känner honom. he is the problem.
Men här är problemet. We have seen people that talks har about just the Holy lärt oss Spirit, att mena and people, nej. some of these people Det are var weak nära or så behave minnet och in a sett weak way. nära så Vi har sett många människor som talar om den helige Ande och många av dem är konstiga eller beter sig konstigt. Listen to me. Lyssna till mig. You can be a normal person Du kan vara en normal person and believe in the person of the Holy Spirit. och tro på den helige Ande. You don't have to be or behave weird. Du behöver inte vara konstig. You know, when I was in the Bible school, I have one of my friends in Bible school. När jag gick i bibelskola så var det en annan som gick in i klassen. I was Christian just for some year. Jag hade bara varit kristen något år då. And I thought this person was very weird. Och jag tyckte att den här andra personen var väldigt konstig. Because this person would speak in tongues all the time. För den här personen pratade i tungor hela tiden. But I mean all the time. Och då menar jag hela tiden. Would be in the class and she would be, Satt i klassrummet och hela tiden. and we could hear. Och vi hörde ju. On the breaks, we would go to drink a coffee, and she would come with us. Och sen även när vi skulle gå på en rast och dricka kaffe så fortsatte hon. And I started to see how people react. Och jag började iaktta hur människor reagerade. People outside. Folk utanför. They didn't want to be close to her. Ingen ville riktigt vara nära henne. I didn't want to be close to her. Jag ville faktiskt inte heller det. I thought she was very weird. Jag tyckte hon var jättekonstig. And I thought, no, if that is the thing, I don't want. Och jag tänkte, är det så där jag verkligen var kristen, fylld av helige Ande, då vill jag inte. Now, the truth is this, my friends. Men mina vänner, det här är sanningen. I'm not saying this to speak negative about this person, Jag säger inte det här för att tala negativt om den här personen. but Satan used this Men Satan kan använda såna här saker för att göra oss rädda för den helige Ande. and as I said, I didn't want to be near her because of that. Som jag sa, jag vill inte vara nära den här personen. But now, as again, I'm not trying to speak negative about her, Men poängen är inte att prata negativt om henne about someone's convictions. och hennes övertygelse. I just think that Satan used that and twisted. Men jag tror att Satan tog det och använde det till någonting negativt. And then he says to the rest of us, Och så kommunicerade det till oss andra. if you believe in the Holy Spirit, this is how you live. Att om du tror på den helige Ande, då kommer du bli sån. Please listen to me. Lyssna på mig snälla. You can be normal. Du kan vara normal You can be normal and believe in the Holy Spirit. och tro på den helige Ande. Who you think makes people to be afraid of the Holy Spirit? Vem tror du det är som vill att människor ska vara rädda för den helige Ande? Satan. Det är Satan. You see, the first church received the Holy Spirit. Det vill säga att den första församlingen, de tog emot den helige Ande. That's thousands saved in that day. Och tusentals kom till tro den dagen. They healed the sick. De var med om att se Jesus hela sjuka. They cast demons out of people. Kasta ut demoner människor. They raised the dead. Så döda kom tillbaka till livet. And they turned the world upside down. Och världen vändes upp. That's what we read in Acts 17. Det är det vi läser om i Apostlagärningarna 17. Those who have turned the world upside down have come here too. Det står att de som har vänt världen upp och ner, de har kommit hit nu också. By the power of the Holy Spirit. Genom den helige Ande. All of them, they have done all of their accomplished was by the power of the Holy Spirit. Allt det de gjorde, allt det de genomförde var en helig Andes kraft. I think this. Och jag tror så här, Satan saw how the church was blooming, Satan såg hur församlingen blommade and he thought, oh, I need to mess up this. och tänkte, det här får jag göra någonting åt. I messed this up. Jag får göra någonting åt det här. So he creates all this controversy Så han skapade alla de här problematiken in order to distract us. för att distrahera oss. He put the focus in one gift Han satte fokus på en gåva and made people to be afraid of the Holy Spirit. och så såg till att människor blev rädda för den helige Ande. And to better have to say, he did a really good job. Och tyvärr får jag säga att han gjorde ett väldigt bra jobb. You know, to have the Holy Spirit in us comes with some benefits. För att ha den helige Ande i oss, det kommer med fördelar. One of those is power. En av de fördelarna är kraft. You shall receive power to be my witness. Han sa ju Jesus, ni kommer att få kraft att bli mina vittnen. Or let me go back. You will receive power and the Holy Spirit come upon you and you'll be my witnesses. Det står att ni kommer få ta emot kraft och bli mina vittnen. You see that in Acts 1:8. Och det står i Apostlagärningarna. By the way, specific power to be his witnesses. Och det står alltså specifikt om kraft för att bli hans vittnen. Another of the benefits is love. En annan av de här fördelarna som får, det är But
13 talks about love. Första Korinthierbrevet 13 kan vi läsa om det. Chapter 12, chapter 14 talks about the gifts. Kapitel 12 och 14 talar om gåvorna. And in the middle of that is 13, and Paul says, you can offer gifts, but if you don't have love, the gifts will not matter. This is Och däremellan så har vi alltså kapitel 13 som säger att du kan ha alla de här gåvorna, men har du inte kärlek så spelar det ingen roll. everything has to be based in outcome. För allt behöver baseras, grundas i So kärlek. he's my helper, Så han är min he's hjälpare, my friend, han är min vän, and he's not weird. han är inte konstig. And the last, he is God. Han är Gud, He is my God. han är min Gud. Some of us have thought negatively about the Holy Spirit. En del av oss har tänkt negativt om den helige Ande. If I say the Father, God, it's okay for you. Och om jag säger Gud, min far, så kanske det är okej med dig. If I say that Jesus is God, it's okay for you. Säger att Jesus är Gud så är det säkert okej med dig. If I say that the Holy Spirit is God, and if you have problem with that, something is wrong. Men om jag också säger att den helige Ande är Gud och du har problem med det, då är det något som inte stämmer. Because he is God, he's part of the Trinity. För han är Gud och han är en del av treenigheten. I want to have to say, in many Bible verses you see the three together, the Father, the Son, and the Holy Spirit. I många bibelverser ser vi de här tre tillsammans. Fadern, Sonen och den helige Ande. But in Acts 5, Men i Apostlagärningarna kapitel 5 Peter says like this, så säger Petrus så här. Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? Så säger Petrus att Ananias, varför har Satan fyllt ditt hjärta så att du ljög för den helige Ande? And then in verse 4, Så kommer vers 4. he says, we have not lied to men, but to God. Han säger, du har inte ljugit för människor utan för Gud. You lie to the Holy Spirit, we lie to God. Så ljuger du för den helige Ande så ljuger du för Gud. Once we were worshiping, Vid ett tillfälle när vi lovsjöng and during worship I saw this young teenager girl, så såg jag den här tonårstjejen and God's Spirit spoke to me. och den helige Ande talade till mig. So I came to this young girl, Så jag gick fram till den här unga tjejen and I said, God tells, I feel that God is saying to you och så sa jag till henne att jag upplever att Gud säger till dig that you shouldn't do what you have been planning to do. att du inte ska göra det du har planerat att göra. God wants you to know that he sees you, Gud vill att du ska veta att han ser dig, he cares for you, han bryr sig om dig, he loves you, han älskar dig and he has a plan for your life. och han har en plan för ditt liv. And she just started to cry, Och så började hon gråta and I prayed for her. och jag bad för henne. I came to know some weeks later through her mother Och några veckor senare, genom hennes mamma, så fick jag reda på that she was planning to kill herself. att hon planerade att begå självmord. Today she's married, she has kids, she has a wonderful family. Idag är hon gift, hon har barn, hon har en härlig familj. I still have contact with her. Och jag har fortfarande kontakt med henne. Now, the person who told me to tell her this, Den personen som sa till mig att säga det till the henne, Holy Spirit, alltså den helige Ande, is not a weak person. är inte en konstig He's person. a wonderful, caring, loving person. Han är en fantastisk person som bryr sig. And he wants the better for you. Och han vill det som är bäst för dig. So I want to end by doing this. Så jag vill avsluta genom att göra så här. I want us to, where you are right now, I want you to close your eyes. Jag vill att där du är just nu, slut dina ögon. And I want you to ask this question. Och så vill jag att du ställer den här frågan. Holy Spirit, what are you trying to say to me? Helige Ande, vad vill du säga till mig genom det här budskapet? Just take some time and ask that. Ta en stund och ställ den frågan. And allow God speak to you. Och låt Gud tala till dig. Nu, During the day, under dagen, under resten av veckan. Så vill jag avsluta med att be för dig. Father, I pray for everyone that is listening to me right now. Far, jag ber för alla som lyssnar på mig just nu. Lord, I pray that you will fill them with your presence. Herre, jag ber att du ska fylla dem med din närvaro. Lord, I pray that you will meet them right where they are at. Herre, jag ber att du ska möta dem exakt där de är just nu. You see everything in one's heart. Du ser allas hjärta. You see everything in one's need. Du ser allas behov. Will you, Father, come and just meet them Och Herre, Far, vill du komma och bara möta dem and fill them afresh. och fylla dem på nytt. I Jesu namn.
I want to speak to you that are watching us. яг одоо Och үзэж så байгаа vill jag танд säga би till dig хэлхийг som хүсэж байна. tittar på oss. And for some reasons you left, you turn your back on Та God. магадгүй янз бүрийн Du har, шалтгаанаар på grund av någonting så har du kanske vänt ryggen янз mot бүрийн Gud och шалтгаанаар lämnat. магадгүй та бурхныг олгоцсон байж магадгүй. Men han kallar dig Харин та tillbaka. буцаад түүнөр Han ирээрэй. kallar dig tillbaka. So Таныг come ирээч гэж би ядарч back to Him. буцаад Så kom ир. tillbaka till honom. I Бурхан wanna танд хайртай. Bless you. Wish you all a good week. Jag vill välsigna Бабаа dig хамагч och үнэхээр önska dig en өрөөгч riktigt байх god vecka. болтугай гэж би таныг өрөөж байна. Guds frid var med Бурханы dig. амар тайван та нартай хамт байх болтугай. Миний бурхан би таны дотор тайвширлыг авдаг. Миний санаа зовнил нар мандах үед алга болдог. Нар мандах шиг алга болдог. Би танд найдвараа тавих үед хэцүү зүйл миний амьдралд тохиолдож намайг хужиж миний эргэн тойронд байх үед би танд руу эргэдэг. Би таны дотор тэр аюулгүй байдалтай байдаг. Та намайг орхихгүй гэдгийг би мэддэг. Өдөрч бай. Өдөрч бай, шүнж бай. Эзэмнэ би танд найд. Танаас би тайвшруулыг авдаг. Та надтай үргэлж хамт байдаг. Таны дотор өөрчлөлт огт байхгүй. Та өчигдөрч, өнөөдөрч, үрд мөнхөд нэгэн хэвээрээ та миний ирээдүйн бат суурь. Та өөрийнхөө тэр гэрээнд найдвартай баталгаатай байдаг. Миний хадан цохоо бол та. Цог жавсандаа сүр хүчтэй агуу бурхан. Та надад итгэмжтэй байдаг. Эзэн шүнж бай, өдөрч бай. Би таны дотор би тайвширлыг авдаг. Бурхан та надтай үргэлж ойр байдаг. Таны дотор ямар ч өөрчлөлт байхгүй. Та өчигдөр, өнөөдөр, ирээдүйд та нэг л хэвээрээ таны дотор өөрчлөлт огтгүй. Та бод миний ирээдүйн баталгаатай суурь. Та өөрийнхөө байгуулсан гэрээндээ баталгаатай байд. Миний сүр хүчит, миний хатан цохоо болсон бурхан минь. Би танд алдрыг магтаадыг хүнд